Jag har sagt nu, i 3 dagar, att jag verkligen behöver en vilodag. Och det är sant, jag behöver verkligen en vilodag. Men det finns en anledning varför jag inte tar en vilodag idag. Eller, det finns en ursäkt. Fast när du kommer till en själv, då är det en anledning. När du kommer till någon annan, då är det en ursäkt, eller hur? I alla fall, det finns en anledning varför jag inte tar vilodag idag. Fastän jag egentligen hade behövt det. Fan vad kallt det blev, vänta. Så. Jo, igår så var det massa celebration och festligheter med min familj. Och det är en sån sak som jag har sagt till mig själv väldigt länge, att jag måste bli bättre på det här med att balansera ut livet. Vet. Inte bara vara en fitnessmänniska, gymbror rakt igenom. Och det är ju mycket för min omgivning, alltså för vänner och människor och så vidare, att känna, alltså om man är och firar någonting och någon har gjort någon mat eller något bakverk eller någonting åt fel håll. Då vill man kunna vara med och fira, och man vill känna att visa, alltså man vill, om någon har lagat någonting så vill man äta det för att visa tacksamhet för att de har lagat det. Och jag har varit dålig på det, för att jag har faktiskt tackat nej även när jag känner att jag rent så här socialt borde säga ja för att visa tacksamhet. Men igår så tänkte jag, nej men det här är en bra möjlighet för mig att öva på att vara en mer normal människa. Och dessutom så var det väldigt länge sedan jag fyllde på med kalorier, och ja, det var väldigt länge sedan jag fyllde på med kalorier, och jag har ändå varit på underskott ett tag nu. Så jag tänkte att ja, men då kanske det inte skadar så mycket, för att, men då kommer ju mycket att åka ut till glykogen och sånt, eftersom att om man är på diet ett längre tag, eller ett tag, så tömmer man ju glykogenet i musklerna, alltså energitanken i muskeln helt enkelt. Och det som händer då när man fyller på, om man har tömt glykogenet, då blir det inte lika mycket fett som lagras. Alltså det lagras inte på andra ställen, utan kroppen lagrar det i musklerna. Det vill säga att en påfyllning är inte bara en mental paus, utan det är också en bra grej att göra även för utvecklingen. Och för att ha en så bra diet som möjligt så vill man fylla på med jämna mellanrum. Så jag tänkte att allting bara klickade och jag fyllde på, och det blev ingen clean påfyllning. Det var inte clean, det som vi gick in extra. Men jag tänkte också där, ja men det är en sån här sak att ja, men det var så länge sedan jag ger mig själv lite utrymme för, det, för att fylla på med gott och sött och fika med familjen. Så det var grill, så att det blev grillad kyckling, så det är ju typ 95% liksom normalt för mig. Skillnaden är väl att den hade väl någon lite söt glaze. Nej, det var ingen glaze. Jag kan inte skinna mellan alla dem. Men den lite söt hinna på sig med lite fett på. Så men det var skillnaden, så det är nästan ingenting. Och sen var den potatissallad, så det var väl lite fett som kom där också. Men fikat, där blev det mer. Där blev det mer faktiskt. Och där var det, jag skulle bara ta en bit av den där tårtan. Men det blev inte bara en bit. Låt mig säga att alltså, jag höll på att smälta liksom. Alltså det är bara stoppa in och sked i munnen. Och man bara, holy shit. När man inte ätit socker på länge. Och man tar en bit och tårtan bara är freaking perfekt. Alltså det är ett perfekt mängd av det här fluffbrödet. Till grädde, till vaniljkräm, ration. Var helt spot on. Med precis perfekt mängd choklad på såna tunna chokladplattor typ. Lite överallt så. Och sen jordgubbar på det. Alltså det var verkligen spot on. Det var så jävla gott. Så nu har ni hört min långa ursäkt. Eller min långa anledning till varför jag måste träna idag. För att dagen efter man fyllt på så måste man fan träna. Alltså man måste göra någonting mer. Man måste se liksom vilken pump kan man få. Hur bra pump kan man få efter att man har fyllt på med extra kalorier. Så jag måste fan träna. Sen extra kalorierna, allt som allt, så blev det nog kanske bara, eller bara men, så att det blev nog ungefär 1000 kalorier mer än en vanlig dag. Och en vanlig dag är på 500 kalorier underskott. Så att det blev kanske 500 kalorier över maintenance. Vilket, jag menar, jag är inte dugg orolig för att jag ska ha lagt på mig en massa fett eller grejer. Utan 500 kalorier extra när man har varit på diet ett tag. Det kan fan glykogendepåerna. Jag vet inte om jag är inte säker på om det ordet är rätt, men det kändes rätt. Glykogendepåerna. Man kan i alla fall fylla på med glykogen med 500 kalorier lätt. Och jag vaknade inte upp tyngre idag, utan jag vaknade faktiskt upp lite lättare till och med än vad jag gjorde igår.
Så att idag blir det att se om jag kan pumpa ut det trycket nu ifall jag kan få extra bra tryck. Så där har ni anledningen till varför jag skippar vilan idag. Jag är så jävla dålig på vilodagar. Jag erkänner. Jag är fruktansvärt dålig på vilodagar. Men nu är det som det är. Och dagens pass blir då ett armpass. För att om man vill skaffa en jävligt bra pump på en muskel som är rolig att få pump i. Och man dessutom egentligen borde ha en vilodag. Och man vill välja någonting som är lite skonsamt. Då blir det armar. Obvious choice. Då blir det armar. Så att jag kommer följa PPS-upplägget. Och jag har inte kommit på det här. Jag är inte skaparen av hjulet. Liksom. Jag har inte kommit på någon fundamental revolutionerande grej här. Utan jag har bara satt ord på en modell som är jävligt bra. Och det är PPS-modellen. Pump Power Stretch. Och det bygger på att vi egentligen kan hämta hypertrofi från olika pathways. Pathways, för att vara lite fancy. Pump. In med mycket blod i muskeln. Power, det har vi den här som alla egentligen fokuserar nästan bara på. Och det är den här mekanisk spänning, progressive overload mentaliteten. Alltså lite tyngre vikt till failure basically. I en övning där den så kallade motståndsprofilen, eller många kallar det för styrkekurva, fast jag gillar inte att uttrycka det på det sättet. Men man vill ha en motståndsprofil där vikten är som tyngst, där muskeln är som starkast. Så att man utmanar muskeln som mest i styrkemomentet. För att få den här mekaniska spänningen och göra progressive overload. Och jag gillar inte att fokusera på loggboken. Jag gillar inte att fokusera på att jag måste slå det gamla resultatet. För att jag har upptäckt att det lätt kan leda till att man jagar siffran. Man jagar ett visst antal reps med en viss vikt. Och att det blir på bekostnad av kvaliteten av varje repetition man gör. Så att istället för att tänka att nu ska jag göra denna reppen så jävla bra jag bara kan och fokusera på den repetitionen. Så tänker man, oh shit, jag har 8 reps kvar, jag måste göra den här reppen så jag kan klara nästa. Så att man, det blir inte samma kvalitet på varje repetition när man tänker på att man måste nå en viss siffra. Så därför så gillar jag inte att följa loggboken på det sättet, utan jag tänker bara att jag ska göra så jäkla bra sätt jag bara kan. Och om man har maximal effort, då kommer det ske en progression över tid oavsett. Och om det inte gör det så hade det inte blivit bättre bara för att man jagade en siffra i loggboken. För då är det någonting annat som är off. I alla fall, så pump i början. Power, den gick vi precis igenom. Och sen stretch i slutet. Att man kör någon typ av övning där man drar ut muskeln. Och att man gör det i slutet. Så idén är att jag vill inte köra power-delen när jag är kall. Utan jag vill ha en pump i muskeln redan när jag går in och kör power-delen. Kan det hända att jag är lite svagare för att jag pumpade upp muskeln innan? Ja, absolut, det kan hända. Har det spelat någon roll i hypertrofiväg för mig eller för någon annan som jag pratat med eller för någon? Nej, det finns ingenting i mina ögon som backar att det skulle påverka hypertrofin om man är lite svagare bara för att man har en pump i muskeln. Sen om man är på den mörka sidan och man har en absurd jävla pump i muskeln, jo, då kan det ju hindra. Men jag vet inte hur relevant det är för typ 99% av er som tittar. Eller ens för mig vid det här laget. Så pump först, sen power och sen stretch. Och den modellen, det är inte jag som har kommit på den. Jag bara formulerade den på det sättet själv att jag kallar det för PPS. Och sen så finns det en massa andra som har gjort det tidigare. Liksom. Det är inget revolutionerande att man börjar med en aktiveringsövning eller en pre-fatigue. Vilket basically är samma sak. Skillnaden är bara om man tar det hela vägen till failure och döda muskeln som en pre-fatigue, eller ifall man bara pumpar upp muskeln lite grann och aktiverar den som en aktivering. Men det är egentligen samma sak. Skillnaden är bara hur långt tar man det. Och jag skulle säga att ju starkare man är, desto längre ska man ta det i början, för att då skadar det inte lika mycket om man har tappat lite styrka på det tunga momentet. Om man är mer nybörjare kanske man inte ska ta det till failure. Men det är liksom to each their own i alla fall. Powerdelen är klockren. Jag tror inte att det finns så mycket att diskutera där. Alltså, alla vill göra progressive overload. Alla har fattat den biten. Liksom. Det är ingenting att diskutera. Så. Kommer börja med att pumpa upp triceps eller biceps. Jag har inte bestämt mig vilken ordning. Sen kommer jag gå över till den andra muskeln. Alltså som jag börjar pumpa upp triceps. Då kommer jag sen gå över och pumpa upp biceps. Sen kommer jag köra power på den andra. Så jag kommer gå fram och tillbaka mellan biceps och triceps hela passet. Men, så att det blir pump triceps, pump biceps, power triceps, power biceps, stretch triceps, stretch biceps. Alltså fram och tillbaka helt enkelt.
Så att argumentet att man på något sätt skulle tappa styrka om man kör pump före power, det försvinner lite grann i och med att muskeln får vila däremellan. Alltså det blir ett vilom, en viss vilotid däremellan. Men där har ni i alla fall grunden, alltså grundmodellen. Och jag skulle säga att den personen som la upp den modellen, som jag, alltså det är många som har kört det. Jag ska inte låtsas som att det är en person som ska ta credit för detta. Men John Meadows gjorde detta. Och han kallade inte för pump power stretch. Jag tror inte han satt någon namn på den överhuvudtaget. Han bara förklarade vilken sekvens han gillade att göra sina övningar i. Och jag tyckte att, ja men, varför inte bara kalla det för PPS och veta om att om jag ska gå in och köra ett PPS-pass så vet jag exakt vad det innebär. Så att jag kallade det för PPS, pump power stretch. Bara för att hålla det simpelt. Så att ja men, idag ska jag träna axlar. Eller idag ska jag träna armar som jag faktiskt ska. Okej, vad ska jag göra idag på dagens pass? Ah, jag följer PPS-modellen. Så idag är ett PPS-pass helt enkelt. Och där har ni, och jag tycker att jag ser att väldigt många seriösa landar i den slutsatsen med tiden. För att det inkluderar allt. Basically. Och jag är lite grann inne på att börja passet med blood starving sets. Det innebär att man kör flera stycken set men man håller armarna ovanför huvudet. Eller högt upp i alla fall. För att om armarna är ovanför hjärtat, då kommer inte pumpen nå fram, typ, basically. Och sen när man har gjort en massa set, om man sen släpper ner armarna, då kommer allt blod in samtidigt. Så det kallas för blood starving sets. Och jag tror jag ska börja med det. Och om jag ska börja med det, det så någon pissar, trevligt. Jag tror inte det kommer med i kameran. Bom, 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 bom. Kommer han med, kommer han inte med, kommentera. I alla fall, jag tror det börjar med biceps idag. Biceps blood starving set. Nu är jag framme på gymhouse, så vi började inne och vi kör biceps blood starving set vid kabeln. Okej, låt mig visa min setup här. Musiken blaster idag, så jag hoppas att det slipper copyright strikes i alla fall. Setupen är precis så som det ser ut. Jag har en kabel där uppe. Rakt grepp, så jag kommer kunna tvinga in mina armbågar fint under vikten. Jag kommer luta mig tillbaka och köra här. Det finns två saker här som är jävligt bra. Först och främst att armarna kommer vara ovanför hjärtat. Vilket innebär att blodet kommer inte fastna i armarna. Så det blir ett blood starving set. Så jag kommer inte få in pumpen medan jag kör setet. Utan pumpen kommer komma efter setet när jag låter armarna gå ner och hänga. Och då kan det ta kanske 3 minuter. Medan armarna fylls upp med blod och pumpas upp. Så pumpen kommer inte pang direkt. Utan man kommer känna pumpen, man kommer känna när blodet bara forsar ut i armarna efter detta. Bicepsen fäster över axeln här. Så eftersom bicepsen fäster över axeln, om man kör här uppe kan man få en djupare kontraktion än man kan få här nere. Det innebär att det är också en bra sak för pumpen att hålla armarna där uppe. För att man kan få en djupare kontraktion. Muskeln kan kontraheras längre än vad man kan om man har armarna här nere. Och det passar perfekt för pumpdelen av passet. Så att detta är egentligen slår pumpen på flera cylindrar. Temat för detta sätt kommer vara 15. Så jag kommer köra 15 reps, vila 15 sekunder. 15 reps, vila 15 sekunder. Och så kommer jag köra 5 stycken set på rad. Notera nu att du kan inte ta din maxvikt på detta. För att om du ska göra detta och du ska klara 5 set med 15 reps med bara 15 sekunder vila. Då måste du välja en vikt som du kommer kunna genomföra alla seten med utan att nå failure. Och idén är då att du squeezar muskeln extra hårt för att vikten inte är så jäkla tung. Så att man squeezar varje repetition. Då kör vi. Let's go. 1, 2, oh jävel. 3, 4, mot pannan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tjuvstart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2 set gjorda. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sista sätten nu efter detta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tjuvstart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jeez, baby, please. Låt mig säga att magi. Magi för biceps förra sättet. Alltså känslan jag har i mina biceps nu. Galet bra. Galet jävligt bra. Triceps nu. Så detta greppet. Jag kommer hålla smalt. Jag tycker att jag gillar att variera greppet. Så jag ska inte säga att det ena är bättre än det andra. Men idag så bara cravade jag ett smalt grepp. Så jag ska liksom hålla smalt. Jag ska squeeze in här. Boom. Squeeze varje rep. Jag kommer köra vidare på 15 temat. Så 15 reps. Sen kommer jag ha armarna ovanför huvudet. På något sätt. 15 sekunder vila. Och sen 15 reps till. Och sen 5 set av det. Exakt samma som förra. Det blev lite tjuvstart ibland när, i vilan förra. Men det, om jag känner att jag inte behöver hela 15 sekunder vila. Då kan jag klippa lite kort och komma vidare snabbare. Få setet gjort lite snabbare. Bara bygga mer pump egentligen, basically. Okej, nu kör vi. 15 sekunder, 15 reps, 15 sekunder vila, 15 set. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Höjer vikten lite grann faktiskt. 3, 4, 5, 6, 7, start. Nu kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okej, så jag vill nämna också att ni ser att jag håller rätt högt tempo på mina reps. Det höga tempot är liksom, då är det underförstått att jag måste ha kvar kontakten i muskeln. Så man kan inte köra snabbare reps än vad man klarar av att behålla mind muscle connection med. Så jag kör detta nu för att jag har bra drive i muskeln. Hade jag inte haft samma kontakt i muskeln, då hade jag fått sakta ner repsen. Så jag kunde hitta kontakten igen. Det är liksom ett villkor på att kunna lyfta snabbt. Måste man ha bra kontakt. 3, 2, 3. Dyslexi, man är överallt och ingenstans. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okej, nu börjar det kännas som det ska. 4, 5, 6, 7, 8, 9, tjuvstart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, hände. Okej, ett sista sätt. Det blir fan kortare än 15 sekunders vila faktiskt. Men det är bra att man har den marginalen så att ifall det är för lätt kan man bara korta ner vilan. För jag svettas som ett jävla as. Nu kör vi, sista 15. 1, 2, 3, 4, 5,
6. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. En till. Åh. Det var fan perfekt. Okej. Pumpdelen klar. Power nu då. Okej. Vanliga stone curls. Helt vanliga stone curls. Alltså så vanliga stone curls som det bara kan bli, basically, pretty much. Jag har, hur mycket blir detta? 10, 20, 30, 41 kilon. Så 41 kilon på stången. För mig är detta tungt. Alla kan tycka olika saker är tungt. Jag vet många nybörjare tränar väldigt tungt också. Kan tycka att det här är tung vikt för dem och det borde vara lättare för mig. Jag tänker inte kunna tjafsa. Okej, hade jag tekniskt sett kunnat ta tyngre vikt? Kanske, men inte med samma utförande. Så jag tror att vi kan hålla det där. I alla fall, vi får se om det blir ett eller två set. Jag är väldigt strikt med formen. Särskilt i en sån här övning som en rak stone curl som väldigt lätt kan bli tuff mot armbågarna eller axeln ifall man inte har väldigt bra form. Och det är en sån sak att du kommer inte märka det på ett pass, du kommer inte märka det på en gång, utan du kommer märka det över tid att du blir känsligare och känsligare i armbågen. Och det betyder att du varje pass sliter lite grann på leden när du inte borde göra det. Det finns ingen anledning att slita på dina leder överhuvudtaget. Och jag kan säga att jag har tränat nu i snart 10 år. Jag säger 10 år, det är 9 år, men i alla fall. Och när folk snackar om att varje repetition man gör sliter lite grann på leden hela tiden, mikroslitning. Jag håller inte med. Mina leder mår bättre nu än vad de har gjort någonsin förut i min träningsresa. Just putting it out there. Bara säger att det finns hopp. Och när jag hade tränat i typ 3-4 år, då sa jag att det är oundvikligt att liksom träningen tar lite grann på leden. Håller inte med längre. Och det är det där att fokusera på att träna muskeln istället för att fokusera på att träna leden. Inte liksom låta vikten vila på leden, utan hålla vikten med muskeln. Nu kör vi. En till. Det var fan gränsfall, det var lite för tungt. Jag sänker till 31 kilo, så att säga till. Okej, 30 kilo nu då. Vilat lite grann. Kan vila lite längre tid på powerdelen än vad man vill vila på pumpdelen. För att se det som att när du pumpar, att du pumpar en basketboll. Men så fort du tar ut pumpen och slutar pumpa mellan sätten när du vilar, så pyser du ut lite grann. Så du får aldrig låta vilan bli för lång när syftet är att pumpa. Powerdelen däremot, så kan det vara lönt att vila lite längre tid så att man kan få högre prestation på varje sätt. Och där måste man hitta sin egen balans. Är man inte jättestark naturligt och gynnat man av att vila lite längre tid så man kan få upp högre styrka. Men om man är en väldigt stor, krallig kille när det är rent naturligt, så här grundstark, stark liksom rent genetiskt, då tjänar man nog mer på att hålla lite högre tempo och pumpa in lite mer volym. I alla fall, set nummer 2. Sänkt till 30, så det lär väl bli fler reps nu, får man ju hoppas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15. Känns fan bra, det var lagom. Okej, triceps power. Så alternativen jag har på triceps som jag egentligen vill köra, det är antingen en smal bänkpress, antingen smith eller fri, spelar egentligen inte så stor roll. Det är skillnad på dem och jag uppskattar verkligen skillnaden. Men jag kan inte säga att den ena är bättre än den andra, utan det är bara olika saker. Jag gillar båda två. Nästa alternativ som jag hade gillat att köra, det är en dipp. Men då vill jag köra en dippmaskin för att ge mig mer frihet. Och problemet med dippmaskinen är att om jag ska läsa på den så att jag kör färre än 20 reps, då kommer jag inte ner. Alltså jag väger för lite. Så att jag måste ha hjälp av någon att trycka ner mig, och sen när jag väl är nere
så kan jag inte hålla mig själv på plats. För att jag gillar att köra den omvänt. Alltså jag gillar inte att den sidan där den här fotplattan, den här knäplattan är, som man ska hålla sig nere med. Jag gillar inte att köra på den sidan, utan jag uppskattar bågen bättre som man får av att titta åt andra hållet. Och då finns det inget sätt för mig att hålla ner mig. Så jag kan varken ta mig ner i maskinen för att jag väger för lite eller jag är för stark för min kroppsvikt. Och jag kan inte hålla mig nere när jag väl kör. Och därför är dips inte ett alternativ just nu. Kör med någon annan som kan hålla ner mig, så är det nog fan det bästa. Men inte idag. Och jag väljer inte den smala bänkpressen för att den egentligen skulle ha behövt en vilodag idag. Och då vill jag inte gå in på en övning som är jättetaxerande, som kommer kräva jättemycket återhämtning av mig. Så jag går tillbaka till kabeln. Rakt grepp. Och motsatsen till förra gången, för förra gången var ju lättvikt, pump. Eller jag ska inte säga lättvikt, för då kommer folk att tro att man kan träna som en mes och få någonting utav det. Du kommer inte få någonting utav att träna som en mes. Just putting it out there. Men det var liksom inte fokus på den tunga vikten. Nu så är det fokus på den tunga vikten. Så jag har maxat magasinet. Rakt grepp. Och så tänker vi... Vi får se, jag ska ta så många reps som det bara går. Men det hade varit perfekt ifall så många reps som det bara går råkar landa där vid 10-12. Vi får se. Ett sätt till på denna. Var lite mer än 12. Så jag var lite grann inne på att sänka vikten. För att jag, om jag ska vara helt ärlig, jag föredrar att träna med mer medeltunga vikter som jag kan ha maximal kontroll över. Men sen tänker jag efter, alltså att jag hade maximal kontroll på förra sättet. Det var inte så att jag kompromissade utförandet någonstans, utan jag hade kontroll liksom. Och då tänker jag, ska sänka vikten bara för att sänka vikten? När jag egentligen klarar av det. Och då tänker jag, nej, det här är powerdelen. Powerdelen på passet kanske inte är min personliga favorit. Men jag ska fan genomföra den korrekt. Och inte sänka vikten. Set nummer 2, let's go. Sju. Åtta. Nio. 10, 11, 12, 12. Alright, that's it. Fan, good shit. Alltså därmed att musiken pumpar högt i gymmet, det är en hatkärlek. För att det ger faktiskt en liten extra kick när man tränar, att ha musik som pumpar. Samtidigt som jag är frustrerad nu när jag spelar in, när jag vet om att jag kommer få en massa copyright strikar. Så kommer innebära att jag kommer behöva ta bort ljudet i vissa delar av videon. Eller klippa bort det helt. Jävligt frustrerande. I alla fall. Detta är ett supersätt. Förmodligen ett sånt supersätt som faktiskt kan hända att du inte har sett förut. Det är stretch både för biceps och triceps. Här lutar mig bak. Låter armen hänga ner. Inte riktigt hela vägen rakt ner. Lite grann framför kroppen. Men inte långt framför kroppen. Någonstans mitt emellan. Låt den sträcka handflatan uppåt hela tiden. Aldrig släppa spänningen genom att skifta ner handflatan med tummen upp. Den håller handflatan uppe hela tiden spänning. Det kommer kännas stretch curl här. Så jag vilar alltid den i botten. Låt den dra i biceps i en sekund minst. Innan jag flexar bicepsen och sen squeezer upp vikten. Efter det kommer jag gå upp. Ta ett axelbrett grepp eller lite smalare än axelgrepp förmodligen. Och så kommer jag dyka ner med huvudet under stången. Så kommer mina armar gå upp så här över huvudet. Och här uppe över huvudet, plus att armen trycks ihop, kommer bli en sjuk jävla stretch. Den här, den kan man liksom justera också hur tung den blir. Eftersom att en kroppsviktsövning kan man välja liksom hur mycket man vill luta in i den. Så att man kan justera själv så att man får rätt motstånd. Det innebär också att du kan öka eller minska motståndet genom hela setet. Så att ifall du tycker att den är för lätt, då kan du bara hänga, alltså du kan liksom trycka dig själv mer in i händerna och få mer motstånd. Eller göra den tyngre på det sättet. Och om du känner att nu börjar jag nå failure, det börjar vara tungt nu.
Men jag vill hämta mer av sättet. Jag är inte nöjd än. Jag är inte satisfied. Men jag börjar nå failure ändå. Då kan du göra så att det blir lite lättare. Skifta lite vikt över till fötterna. Ändra hur du förhåller dig till stången. Och hämta fler reps. Även fast det egentligen hade varit failure. Mindre snack. Mer demonstrera. Och plåga mina jävla armar. Som just nu gör bra jävla ont. Okej. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Den här stretchen. Åtta. Nio, en sista. Okej, så kolla den här nu. Ungefär axelbrett. Det viktigaste stången tar emot där uppe, för annars kommer den rulla iväg från dig. Så dyker ner. Man kan dyka rätt långt också. Här nere kan du sjunka en till bit. Och stretcha. Fyra. Fem. Sju. Åtta. Nio, en till. Kolla hur djupt det går nu. Okej. Kommer köra två till. Nej, ett till med det. Lite runt sätt, men det behöver ni se när jag redan sett sättet. Okej, vi kör en palmcheck. Se vart armarna befinner sig idag. Att jag kan säga att det är bra jävla tryck i dem. Bara man flexar så här. Galet. Nice. Bra jävla tryck i dem. Kör en front double bicep. Nice. All right. Det var allt för dagens video. Tack så mycket för att du kollade på det dagliga stålet. Jag hoppas att vi syns imorgon och att du gillar videon ifall du gillar den.